Alltså, det är så sjukt dimmigt ute idag. Och det var det redan igår, men nu är det verkligen ännu dimmigare. Men nu så ska jag get started on this day. Jag ska börja med, alltså jag blev så nöjd över mattan här i badrummet, men nu har jag inga byxor på mig så jag kan inte dra ner kameran. Men jag ska börja med att dra igång en tvätt med mina såna här återanvändbara bonuspads. För att nu har jag en hel del som behöver tvättas. Igår så blev jag ju klar med liksom själva förberedelserna med vad som typ behövdes handlas in snacksmässigt som jag har ansvar för inför nyår. Ni får ju kolla den vloggen om ni har inte om ni har missat den. Så det känns ju skönt. Men idag så ska jag ta tag i själva lägenheten och städa och göra det lite fräscht så helt enkelt. Och igår så skrubbade jag av min brun utan sol så att jag är redo att dra igång med en ny i natt helt enkelt. Okej, så nu ska vi se. Jag ska börja med här disken som vanligt. Ha lite och lägga in i diskmaskinen. Så det börjar jag med att göra. Rengöra bordet. Because it's dirty. Det är en nackdel med glasbord att det ser, man ser väldigt tydligt att det är smutsigt liksom. Men och jag måste nysa. Men det är väldigt fint med glasbord. Och som ni såg i förra vloggen som jag filmade igår så har jag nu äntligen köpt nya sån här Swiffer, vad säger man, rengöringshuvuden. Så att jag kan damma av. Så att jag satt på ett nytt, så nu ska jag gå runt och damma. det behövs kan jag säga. Så det är väl bara att sätta igång. Nu ska jag ta tag i det som jag... Oh, I have been dreading this moment. Men det måste bli done. Och det är våran hall som är kaos. Alltså alla mina väskor, jag måste ta bort dem och lägga upp i min garderob. För jag har egentligen en hylla där mina väskor ska vara så jag kan ta ner den jag vill ha. Men alla har ju samlats här. Jackor. Hänga bort de som inte behöver vara framme. Lägga upp skor. Och ta hand om den här hyllan. Det är här man bara slänger allting. Släng. Which is not good. Thank you.
And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're going to meet, who you're going to meet, who you're going to meet. Jag har nu tagit fram mina nagelgrejer för att jag ska göra nyårsnaglar. Här var mina julnaglar. Och som ni ser, jag är ju högerhänt och jag är ju så klumpig och jag smäller ju av mina naglar jämnt och ständigt. Men de här brukar alltid hålla, det är så märkligt. Men den här handen, de bara flyger. Så jag ska göra ännu kortare denna gången. För jag har ju häst också. Så att, Och sen jag hittade på HBO Max. Det är Harry Potter Hogwarts Tournament of Houses. Så att det är liksom så här, vad säger man, vanliga människor som tävlar mot varandra i Harry Potter quiz. Alltså det är så kul. Så det ska jag kolla vidare på. Ja, jag ska börja med att fila av materialet här. Jag hade egentligen ett paket från Nagelgiganten som jag hoppades skulle komma inför att jag skulle göra mina naglar. Men det har inte kommit. So that sucks. Nu är jag klar och resultatet blev så här. Jag vet inte hur bra det syns i kameran, men like this. So I'm pleased with that. Nu har jag liksom bockat av allting egentligen som jag hade tänkt göra, eller förutom brun transol som jag ska lägga i natt. Kul! Jag är så himla stolt över mig själv för jag har precis redigerat en video och publicerat den. Jag satt med det i, jag vet inte, typ 2 timmar. Mat. Jag är ju hemma själv nu för Carlo åkte till jobbet imorse. Så det blir pizza idag. Den här, jag är typ besatt av det här just nu. Det är en glutenfri Vesuvio. Alltså egentligen inget speciellt, men det är bara att jag har aldrig varit en pizzaperson. Men sen jag provade den här som är glutenfri, alltså jag är besatt. Alltså den botten är så god. Och just denna pizzasalladen, alltså jag är besatt. Besatt alltså. Och sen ska jag åka till stallet och hämta in Memphis. För att hans medryttare hade honom idag. Hon var där på förmiddagen, så då åker jag och plockar in honom. LA, land of perpetual sun and perpetual sunbathing, which also makes it land of the perpetual bikini wax. After a week in LA, I made an appointment with the city's premier waxer to the stars, Alicia. Nu är man insmord i brun utan sol. Sen ska jag sova med i natt. Sen kanske jag lägger på lite till under dagen imorgon. Beroende på hur detta blir. Så jag säger godnatt från mig. Hello.
morgon på er. Nu ska vi se vad klockan är. Den är typ 9. Och jag är klar i stallet för dagen. Och ska nu börja be mig hemåt. Nu ska vi se om jag har fixat allting, fyllt extra hö till 12-slaget. Det kommer vara folk här då. Och jag ska nu ta och be mig hemåt. Jag ska svänga in på Willys på vägen hem. För att jag har ju för sjutton glömt att köpa det viktigaste till mina drinkar. Det är för sjutton cola. Jag har helt glömt bort det. Så här, jag fixade allt annat, men inte själva huvudingrediensen. Och så ska jag köpa citron så jag kan dekorera lite fint. Men jag ser jättemycket fram emot idag. Jag ska duscha av min brun utan sol när jag kommer hem sen och kanske lägga lite extra på halsen. Jag ska duscha håret och föna det och sådär. Helt enkelt. Så att jag är taggad på den här dagen. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight, and now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me. Yes, I say, listen to me as I slow it down. Jag har fönat håret. Och sen så la jag även på då ett till lager med brun utan sol som jag kan ha på fram till typ 5 eller någonting. For some extra color. Nu ska jag precis en av tjejerna att de är på väg. Alltså det är två av tjejerna som ska komma lite tidigare så att vi kan förbereda. Och så ska vi sminka oss tillsammans. Så det blir kul och mysigt. Och jag har ju städat det sista här så det blir väldigt bra. Jag har även plockat ner lite skålar. Sådana här då. Lite finare så till allt vi ska ha. Sådär, och de har med sig maten för det var någon som var ansvariga för mat. Och det blev fondue. Superspännande. Det har inte jag haft innan. Jo, alltså jag ska ta fram det här. Det är skitkul. Jag fick den här i somras. I ett pressutskick. Nu ska vi se. Den här, det är en sån här engångskamera. Det är 25 bilder kvar, jag tror det är 30 sammanlagt. Jag tog några i somras, men det finns en massa kvar. Så den här ska jag lägga fram så kan man få fota lite. Och sen så har jag ju också min sån här. Som jag också ska lägga fram. Så kan vi ta lite bilder ikväll. Kul! Och jag har ju inte bestämt än vad jag ska ha på mig. Men jag har lagt fram, eller hängt fram två stycken alternativ. Hjälp, min röst. Men här är en gul kjol från Gina. Och här är en sån här rejäl himla glittertopp. Jag har inte provat det tillsammans, jag vet inte om det passar bra. Men jag har hängt fram dem i alla fall. Sen så har vi den här looken. Som är tanken från början. Så att då är det en jättefin glittrig blå kjol från Big Book. Och här är då en topp från Gina. Jag hade egentligen behövt en större storlek för att mina boobies, de pressas ihop. Väldigt mycket, det är tajt. Men jag tror den går. Ja, jag får prova det sen helt enkelt. You got 2 minutes of my time, and
I don't really break too easily, but I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me. Take it to Mars, oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me.